Hedlund här. Och ljudbalken. Det här kan ju vara, det här kan ju bli som vårt testament om det är mjältbrand i den här, Ivan. Eller om det, det är så här. Alla mina tv-spelsaker, speciellt Xbox-grejerna tillfär faller Jonas Berglöf. PS3-grejerna kan Peter ta, det får han. Och comicsen kan han ta också. Ween får Tove. Och Mats får Train Simulator 2013 av DLC. Jag mailar dig lösenordet från andra sidan. Vi har fått post! Lite det som är grejen. Och det kan ju vara något dödligt. Det kan vara något vackert. Nu har YouTube-generationen klickat bort. För nu har det gått längre än 30 sekunder. Så nu är det så här. Vad fan! Next! Titta! En katt! Kolla en katt om sköldpadda. Åh, sloth baby! Så. Det är som när man var liten och skadade på. Nej. Inget avslut. Du får tippa, Ivan. Vad tror du att det är? Sprit. Kortlek. Sprit. Legogubbar. Utav vad då? Som någon har gjort oss som legogubbar. Utav lera. Nej. Legogubbar av lera. Fort Knox. In a box. I'm living in a box. I'm living in a cardboard box. Det kanske bara är det. Åh, tack. Tack. Kartong. Vad är det för något? Den är limmad säkert i kanterna. Wow. What the? Wow. Någon har varit kreativ. Någon har varit jävligt kreativ. Shit, vad snyggt. Jag antar att det där är Jonas. Det är inte svårt att gissa vem du är. I think that is me. Med luggen and the brown man. Jag står ut i det här gänget. Får se, alla Tomme och Peter. Och Peter också lugn. Snedluggen där. Fy fan, vad snyggt. Det här var ju... Tjenare. Det är mer. Vänta. Det kanske bara... Nej, det är ju Manny Calavera från Grim Fandango. Den här var ju vacker. Vem är det som är så här jävla kreativ? Det är mer! Det här måste vara från StarCraft. Shit, vad cool. Alltså, pixelkonst. Jag var faktiskt inne och tittade på... Det här kommer att låta jättekonstigt, men det är typ det här enda rummet, forumet, som förstår det jag säger. Jag var inne och tittade på en hink pärlor häromdagen. Tänkte, kanske det här är det jag ska spendera tid med. Oh lord. Shit. Ah, något för alla. Jag tror att det här är till Tove. Det är lite a mini who. A mini docka. Något för alla. Nej, men shit, på ett brev. En lapp. Tänkte att ni borde ha något att ställa kaffemuggen på eller kanske ölglaset. Det är nördigt, the drinking game. Ni kan säkert lista ut vilken som är vems. Men ingen avsändare! Den som har skickat det här måste ju höra av sig. Ja, alltså seriöst. Du som har gjort det här till oss. Utan att bifoga någon som helst beskrivning på vem du är. Hör av dig till oss, vi vill veta. För det här var helt jävla fantastiskt. Det här är en av de finaste presenterna vi fått under alla podcastår. Det här var helt otroligt. Jag kommer filma i morgon, det är tisdag idag. Onsdag imorgon, då spelar vi nördigt episod 28. Då kommer jag visa de här för gänget och filma när de får dem. Så att du får se reaktionerna. För det här, vi vill veta vem som har gjort det här så vi kan buga inför det. Tack så jättemycket. Jag kan läsa adressen ifall det är någon som vill skänka något dumt också. Då är det nördigt. Attention nördigt kan du skriva. Och så Svartling Produktion. Box 211-103. 1-2, Stockholm. Lät som ett barnprogram, så här Björnes magasin. Så här. Oh. Nej, vänta, hur låter Björn här? Han är så här. Rå-rå-hypnol. Ja. Det är konstigt att det är mitt go-to-ord. Hur ska jag hitta Björne? Rå-rå-hypnol. Vi kan ju höra skurt istället. Jag förstör Björne nu. Om du vill skicka post till oss, då är det Svartling Produktion. Och han har ditt box 2011-103-12 Stockholm. Jag tror jag förstörde Björn för alltid. Oh, tack. Men det där är helt... Shit, vad coolt. Oh.
Fan vad fin. Nej, vi fick post. Det var det jag lärt mig idag alltså. Och jag gjorde en film igår när jag öppnade, för vi ville kolla vad det var för någonting. Och jag tänkte jag gjorde en film utav igår för att vi ville kolla vad det var. Jag och Ivan. Aha, okej. Okay. Ja. Vi börjar med den här som jag tycker att det här är genialiskt. Det här fick vi ett paket. Den kan du skicka runt. Åh, den här platta. Och det är våra ansikten på. Jag ser om du hittar dig själv. Där är ju Peter. Ja. Där måste du vara Tove. Där är jag. Fast det ser ut som att jag hade lila hår. Det är det meningen att du inte ska ha något hår. Nej. Både Peter, ni har någon form, fått någon så här form av fina så här emo-luggar. Per plattan. Och du går Hedlund. Ja. Ja, lite. Den är ju helt fantastisk. Ja, det var jättelugg. He's got the lugg. Man ser ju vem som är vän. Det är ju skittidigt. Vi börjar med den som, ni får gissa vems det här är. Det är ju... finns mer. Ja, det finns mer. Det här är till någon utav oss. Ja, det är Jonas. Grattis Jonas. Cute! Det var lite sötdöden på den faktiskt. Ja. Den här får jag gissa också. Vem kan det här vara? Ja, det måste ju vara Jonas. Ja, det måste det vara, ja. Det är ju en marine. Visst är det en space marine? Space marine. Eller är det en space marine? Eller är det en Starcraft marine? Kan det ja, det kan det vara. Det är nog snarare det, för de är blåa. Jag är fan fascinerad. Oh, ja. Fy fan vad snyggt. Så jävla episk. Oh, God, vill du byta? Jag älskar den. Där, vad heter han? Manny. Och den här, ja, det här är en personlig favorit. Du vet ju vem som är kvar naturligtvis. Men jag skakar på handen. Vänta, hur glad. Vänta. Det är Benedict Cumberbatch. Nej, men det är nästan. Okej. Okay, falsett skriker. Jag hörs skadad. Eller mer hörs skadad. Man måste leka. Shit, vad gott. Kolla, och håret. Nej, vad fint. Och han fick den blåa kostymen. Ja. Fanta Manny också. Vem är det? Vilken blick! Och vilka kunde döda? Ja, den är... Åh, herregud. Nu ska jag läsa... Jag ska läsa brevet för er. Ja, tjejskrattar inte. Ja. Skriker inte sådär för vem som helst. Alltså, nu har vi har gjort podcast ihop i typ 3 år. Vi har känt varandra i 3 år. Jag har aldrig hört det där skriket. Jag vet inte om någon har Mats. Mats har förmodligen hört det. Det brukar mest vara könsord. Så här står det i brevet. Hej bullen. Vänta, indier emot ljus. Kom. Ja. Med fisbjörn. Men det där blir skitdåligt. Ja. Men ja. Skitsamma. Tänkte att ni borde ha något att ställa kaffemuggen på. Eller kanske ölglaset till nördigt The Drinking Game. Ni kan säkert lista ut vilken som är vems. Det finns ingen avsändare. Nej, lägg på. Vadå inte finns en avsändare? Nej, det finns ingen avsändare. Fanns inget mer i kuvertet. Om du tittar på den här filmen så har jag klippt in innan när jag öppnade igår. Du såg det. Det fanns inget mer i... Så att vi måste få reda på vem det var som gjorde de här fantastiska... Du kan ju fick ett poststämplar. Då får du se var det kommit ifrån. Nej, jag tror inte var det. Har de postat hem till dig, eller vadå? Nej, det står här att... Ett nördigt podcast, Svartling Produktion. Jaha, de har skickat hit. Okej, fan vad coolt. Jävligt ambitiös förpackning. Ja. Nu skulle man ha Sherlock som bara... Ja. Ja. It's a mail. Ja, fan vad spännande. Left-handed. Cognition. Så att vi vill ju att du som gjorde det här... Får gärna höra av dig. Ja, berätta vem du är. Ja, ge dig till känna för fuck's sake. Hur många alltså, kommer att claima det här nu? Får vi bjuda dig på en kanelbulle? You heard it from the Polack. Han kan till och med bjuda på någonting. En polsk korv. Men alltså herregud, han har till och med en Sonic Screwdriver här. Det såg inte jag förrän nu. Där. Men alltså, men den där. Det här är helt sjukt. Det här är sjukt fantastiskt. Ja. Dun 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 dun